if I can help it. I just want to know why the gang war. We don't like him. We don't want him in our neighborhood or going to our school. I've been living here as long as you. What's he got, smallpox or something? We don't like his role. Tjena! Du, jag kan inte snacka dig när jag är på bio. Nej, någon dålig film. En gubbe som går runt och snackar med folk. Hur är det med dig då? Nice! Fy fan vad jag var full förra helgen. Och du då, du bara försvann med den där tjejen. Vad fan är det med er egentligen? A certain word, democracy. What is America?